Om tanken på att åka till gymmet gör dig omotiverad eller så att du känner dig snudd på deppig när du tänker på att du ska ta dig till gymmet för att träna. Gör det inte. Gör det inte. Bara för att styrketräning framstår som det enskilt mest effektiva som du kan göra för att få ut mest resultat av din träning. Så är inte det säkert att det är rätt tillvägagångssätt. Inte när du känner att du framförallt vill höja ditt psykiska välmående. Att du vill arbeta på den lätt bortglömda, superviktiga mentala delen för när du styrketränar så höjer du blodcirkulationen. Du får signalsubstanser som utsöndras som gör att du blir gladare, mer alert, mer fokuserad. Det hjälper dig att minnas bättre och det förbättrar dina kognitiva förmågor. Det är inte bara konditionsträning som gör det. Men ett problem med styrketräning när det kommer till en livsstilsförändring för att framförallt se till så att du mår bättre mentalt. Det är att tröskeln för att åstadkomma allt det där med styrketräning är så mycket högre. Tröskeln för att komma igång med träningen är högre. Så inte bara är tröskeln högre när det gäller belastning och allt det här utan bara ta sig till gymmet det kan vara jättehög Truskel. Särskilt om du känner sådär att ja motivationen inte är vad den borde. Du tycker att det är omotiverande att tänka på att åka till gymmet. Det kanske inte alls är miljön det handlar om. Det kanske inte är sådär att du känner dig oinspirerad, omotiverad av att träna på gym. Det kanske bara handlar om att du tycker att det är en sån enorm tröskel för att det är ett stort projekt. Det är ett stort projekt att ta sig till gymmet. Att packa väskan till gymmet. Att förbereda mat till gymmet. Planera in gymträningen i vardagen. Sådana saker kan göra att motståndskraften till att åka träna på gym blir mycket högre. Och om motståndet är så pass stort och motivationskapitalet gapar tomt. Då är det mest generösa som du kan göra för dig själv. Är att bara göra någonting. Om man tränar på gym. Är så pass oinspirerande så att du bara känner dig deppig. Omotiverad. Trött. Hängig. Som att tiden bara rinner iväg och det inte spelar någon roll egentligen. Eller som att du inte har det i dig skippa det. Om du bara skippar det så behöver du inte ingå i någon clinch med det här motståndet. Du behöver inte spendera all viljekraft som du har kvar för att åstadkomma det. I slutändan så handlar det framförallt mer om att ta steg så sätter bollen i rullning. och Träning för att må bra psykiskt behöver inte vara samma träning som krävs för att du ska få maximala resultat fysiskt. Faktum är att ribban för att ta dig iväg till gymmet är så pass stor så motståndet är så pass mycket större än viljekraften så att det är lönlöst att göra det. Och just för att det är lönlöst att göra det, för att du lägger ribban för högt för tidigt, så måste du hitta en annan väg dit. Och den vägen är inte kantad av fitness, terminologi eller allt det här som man förknippar med tung styrketräning för massiva resultat. Nu handlar det inte om massiva insatser för massiva resultat utan det handlar om vad du kan ta för steg för att få bollen i rullning. Få upp lite momentum. En till sån sak som gör att styrketräningen får en högre tröskel i det här fallet när du ska träna på gym huvudsakligen då. Jämförelsevis det att du behöver träna så pass mycket, så pass tungt. Med så mycket vikt, med så hög intensitet. Med så fruktansvärt extremt intensiv träning. Så att det kanske inte ens är så att du hade upplevt det om du åker till gymmet. Med din packade väska, med dina matlådor och alla andra förberedelser som det då ska innebära. Det är inte säkert att du, även om du gör allt det där, får den belöningen på ett mentalt plan. När du tar dig till gymmet för att miljön är skräckenjagande. Om den inte är skräckenjagande så är den omotiverande. Och om den inte är omotiverande så kanske du inte har det motivationskapitalet för att investera så mycket energi i passet som krävs för att få en rejäl blodcirkulation en rejäl utsöndring av signalsubstanser som gör dig pigg, alert, fokuserad och motiverad till att fortsätta framåt. Styrketräning kan du använda för att uppnå allt det där. Definitivt om du är deprimerad eller känner dig stressad så är styrketräning jättebra för dig. För att det är stressreducerande och du får många positiva effekter på ditt välmående psykiskt också. Men ett snabbare sätt att uppnå de effekterna på det är att gå ut och gå. Gå ut och gå. Bara. Bestäm inte hur lång tid. Bestäm inte hur länge. Mål är överskattat för det första. För det andra så handlar det om att sätta bollen i rullning. Eller hur? Det handlar om att komma igång. Ta ett steg. Framför det andra, bygga momentum. Bygga vinnareffekt. Okej. Okay. Om du nu har hund så kanske du redan är ute och går mycket redan. Men gå ut och gå själv. Den tiden som du skulle lägga på gymmet. Lägg den tiden på dig själv. Lägg den tiden på dig själv genom att gå ut och gå och ta dig tid till att tänka. Ta dig tid till att göra den här upplevelsen meditativ. Så lämna gärna din iPhone hemma med dina hörlurar och dina tankade låtar via iTunes eller Spotify eller vad det nu kan vara. Se till så att det här blir din egna tid för dig själv. Med dig själv. Tillsammans med dig själv. För om du känner att det är deprimerande med tillvaron, med gymträningen eller vad det nu kan vara. Så kan du alltid gå ut och gå för att få kvalitativ tid med dig själv. Och då får du allt det där, alla de här positiva effekterna på ditt psykiska välmående också. Som du kan få av din styrketräning men du får det snabbare du får det enklare. Och kan du få det här snabbare och enklare när motståndet är så pass stort då är det svårt att inte fortsätta framåt. Så tänk enkelt bara. Om du verkligen inte tränar alls. Ta ett första steg. Gå ut och gå. Gör det till en dejt med dig själv så att du uppskattar ditt egna sällskap. Men också så att du får tid till att tänka, till att reflektera. För det är faktiskt den största behållningen med att gå ut och gå. Powerwalks eller gå ut och jogga bara. Eller gå ut och gå i långsamt tempo också. Du får tid till att samla dina tankar, bearbeta dina tankar, hitta dig själv. Det finns ingen tidpunkt på dagen där du tänker lika effektivt som när du är ute och går med dig själv. Om det är så att till att göra detta är så pass hög så att det är svårt att göra det utan att ta med dig musik, Spotify, en podcast. Som Pump och Magnesium då, förstås. Så, visst, det är också ett alternativ att göra det på. Men det bästa du kan göra för dig själv det är att lära dig att uppskatta tiden med dig själv genom träningen. Och kan du bara komma in i det här nya mindsetet en fysiskt aktiv livsstil där du finner dig själv, får tid för dig själv där du fokuserat en tid på dagen fullt ut kan koncentrera dig på dig själv, dina tankar ditt välmående. Hitta dig själv, finna dig själv, sortera dig själv, plocka ihop spillrorna av dig själv om du är väldigt deprimerad. Så kommer du att ha tagit ett enormt steg i rätt riktning till att må psykiskt bättre. Boosta ditt mentala välmående. Det här är inget sätt att få massiva resultat på i termer av kroppskomposition, muskeltillväxt eller fettförbränning. Men det kommer ha precis den effekten på ditt psykiska välmående som du vill se träda fram i ditt liv. Om du sedan vill att mer ambitiös styrketräning ska träda fram i ditt liv så kan du alltid addera det. Du kan lägga till saker. Du kan höja eh, belastningen successivt. Och då kan du kanske börja träna mer hemma. Styrketräning, kroppsviktbaserad träning, gummiband, hantlar, vad du nu behöver. Men du måste inte träna med tunga vikter. Du måste inte träna på gym du måste inte träna som en fitnessatlet eller en bodybuilder. Det som du behöver göra är att ta de stegen som skapar en ny livsstil där du tänker som en vinnare. Och det är inget stort steg som det låter, visst, om du har kommit igång med att gå ut och gå, ta tid för dig själv, där du kan meditativt, fokusera på dig själv så har du tagit ett väldigt stort steg framåt. Men den faktiska fysiska insatsen är väldigt liten men det ger så mycket, så mycket resultat. och Då får du någonting som kallas vinnareffekt och det här är en, en sak som jag har pratat om väldigt mycket på sistone. Det finns en anledning till det som jag också vill återkomma till. Jag ska ta det framtida avsnitt faktiskt. Men inom eh, djurriket så har man upptäckt det att eh, personer, tänkte jag säga, individer i djurriket som möter ett motstånd med lägre kraft, alltså en motståndare som är svagare än vad du är och som du kan vinna över. Får mer vinnareffekt. Och vinnareffekt, det är någonting som händer biokemiskt i din hjärna så att du får fler receptorer för dopamin, för testosteron för att vinna. Och när du gör sådana här enkla saker som du kan krossa, alltså små steg som är så enkla så att du gör det, och bara vinner då får du vinnareffekt. Du biokemiskt ändrar sättet som du tänker på. Vilket gör dig till en vinnare. Du har inget val. Du måste vinna. Du måste vinna. För att du har börjat vinna. Du blir beroende utav det. Och när du blir beroende av att vinna, då får du mer självförtroende. Och när du får mer självförtroende, då kan du lätt trappa upp träningsintensiteten. Du kan lätt styrketräna på gym eller hemma. Hur mycket som helst typ så länge återhämtningen är adekvat förstås. Men du kan alltid åstadkomma mer genom att göra mindre, särskilt när du börjar. Så det handlar mer om att ta de där små första stegen för att få momentum, få medvind, få självförtroende, få vinnareffekt. Så att du kan fortsätta sedan. Och sedan om du vill få mer resultat fysiskt eller kanske psykiskt om välmåendet är det som står högt i kurs. Så kan du alltid göra det hemma. Du kan använda kroppsviktbaserad träning och med regression eller progression, alltså en lättare variant av en övning eller en svårare variant av en övning skapa så pass mycket progression så att du ser skillnad även i din kroppskomposition och lägger på dig mer muskelmassa, blir starkare. Eller så. Men om du vill må bra, träna för att må bra. Fysiskt träna för att höja ditt psykiska välmående. Då skulle inte jag fokusera på styrketräning. Jag skulle fokusera på de här enkla träningsformerna eller motionen egentligen som du kan få i vardagen utöver att gå ut och gå med din hund. Och då tänker jag sådär. Att jag vill inte få så mycket fettförbränning som möjligt. Jag vill inte få så mycket muskeltillväxt som möjligt. Jag vill inte bli störst, starkast. Jag vill bara bli en lite starkare version av mig själv mentalt. Och det blir jag bara genom att göra någonting. Jag, alltså jag måste göra någonting. Om jag är deprimerad så kan jag inte bara ligga still i sängen eller om jag är omotiverad till träning så kan jag inte bara ligga och tänka på vilken dålig människa jag är som inte har tagit mig iväg till gymmet. Jag vet precis hur det känns för jag har själv varit där. Jag har varit där så många gånger så att jag har tappat räkningen. Även nu efter så många år där jag har tränat mer ambitiöst. Så vad gör man då när man hamnar där? Du tar ett beslut som du håller dig fast vid. Och du håller dig fast vid ditt beslut genom att bara göra saker, inte tänka på hur du ska göra det. Bara göra saker, lätta saker, så att du får vinnareffekt. Och konditionsträning, eller åtminstone, ja, träning som är mer aerob än anaerob så får du dessutom en mer direkt, snabb, intensiv dusch av signalsubstanser som gör dig glad. Så gör att du mår bra och känner positiva känslor. Inte bara för dig själv utan för livet. För livet som sådant som du känner det. Och Det kommer inte lösa alla problem för dig. Men det kommer göra att du kommer känna dig lite starkare. Du kommer känna lite mer positiva känslor inför dig själv. Du kommer bli lite mindre negativ. Du kommer sova lite bättre. Faktum är att du är ganska omgående du kan känna att du sover lite bättre när du tränar regelbundet. Maten kommer smaka lite godare när du är fysiskt aktiv regelbundet. Och bara du regelbundet kan sätta en fot framför den andra så att du får lite vinnareffekt. Så kommer du märka att du mår bättre successivt med tiden. Det är väldigt simpelt. Det är väldigt enkelt. Och det går väldigt snabbt. Bara du inte sitter och rationaliserar. Funderar på vad eller hur Gör det som krävs för att skapa den förändring som du vill se. Och den förändring som du vill se går inte snabbast, enklast men mest effekt genom styrketräning. Du får allt det där som du vill se som en förändring med ett resultat av din träning av konditionsträning snabbare, bättre, lättare. Så ser det mer som så här. Om du vill förändra din kroppskomposition, bli starkare, bygga muskler eller bränna fett. Använd styrketräning som en dominant ingrediens i ditt program. Men om du istället vill må bra psykiskt, prestera bättre, psykiskt, få bättre minne, bättre koncentrationsförmåga, bli mer pigg och alert. Låt konditionsträningen vara dominant i ditt träningsprogram istället. Du kan alltid ändra det här successivt om du känner att du hade fått en större behållning, mot bättre, och mer styrketräning senare. Men börja inte med det börja först med att få en bra rutin kring att gå ut och gå, gör powerwalks, gör intervaller. Där är tröskeln ganska hög å andra sidan. Men om du tycker att det är inspirerande med intervaller så skadar det inte. Och sen när du fortsätter och vill trappa upp belastningen, träna hemma med kroppsvikt, med gummiband, med hantlar. De den utrustning som du har tillgänglig eller köp hem någonting. Det viktiga är inte hur. Det viktiga är att. Att det blir av. För om det inte blir av. Då får du inte den effekten på hjärnan, på ditt psykiska välmående som du vill se. Det är väldigt svårt att prata om det här utan att bli pragmatisk. Men jag är fullt och fast övertygad om att konditionsträning alla dagar i veckan är ett mer överlägset sätt att inte bara komma igång med träningen utan att få en snabbare effekt, mer intensiv effekt på det psykiska välmåendet. Och Det gäller inte bara om du är deprimerad, om du är omotiverad till att åka till gymmet och träna. Det gäller också om du vill förbättra din mentala prestation, din mentala skärpa på det stora hela taget. Tolka bara inte det som att du står och väljer mellan det ena eller det andra. Det handlar mer snarare om vad du fokuserar på. Om du fokuserar på psykiskt välmående så kommer du snabbare, lättare dit genom att låta konditionsträning, eller promenader eller powerwalks dominera stället Jag hoppas att det besvarade din fråga. Om du vill få din fråga besvarad i nästa veckas avsnitt av Respondeo, skicka ett mail till mig på Facebook eller Instagram så ser jag till att du får den hjälpen som du behöver. Tack för din tid. Tack för att du har lyssnat. Så kör vi så det ryker. Nästa vecka. Eller hur? Vi hörs.